när man vuxit upp, skolan klarat av, då ska man välja vilket jobb som man vill ha. En del de vill bli brandmän, en del tar hand om barn. Chef, det vill ju många bli, för lönen sägs vara bra. Men jag vill ju bli någonting annat. Politiker, det verkar ju vara bra. För i vilket annat jobb kan man göra en miss och belönas med en jättestor fallskärm? Pilot och flygvärdinna, för de som gillar resor. Elektriker, ett bra jobb om man vill ha en propp. Rörmokare är nog bra för de som gillar vatten. Och veterinär, ett toppjobb för de som gillar katten. Men jag vill ju bli någonting annat. Politiker, det verkar ju vara bra. För i vilket annat jobb kan man göra en miss och belönas med en jättestor fallskärm? Kock är ju ett drömjobb för de som gillar maten. Diskare behövs ju, att diska rent på faten. För de som alltid kommer sent har SJ säkert drömjobb. De som helst vill köra buss är busschaufför ett jobb. Men jag vill ju bli någonting annat. Politiker, det verkar ju vara bra. För i vilket annat jobb kan man göra en miss och belönas med en jättestor fallskärm? Men tänk ändå, vilken riskfritt jobb sitta i vår riksdag. För om fallskärmen inte vecklas ut, då slår man sig rejält. Politikerförakt, vad är det för något? Och vad det kan bero på, ja, här vet nog inte jag. För jag vill ju bli någonting annat. Politiker, det verkar ju vara bra. För i vilket annat jobb kan man göra en miss och belönas med en jättestor fallskärm? Ja, jag vill bli någonting annat. Politiker, det verkar ju vara bra. För i vilket annat jobb kan man göra en miss och belönas med en jättestor fallskärm? Jag har gjort en miss, men fått en fallskärm.